Då är du hjärtligt välkommen in. Ja, tackar så mycket. Jag ska få till tekniken här så att ni ser både mig och bildspelet, hoppas jag. Får gärna bekräfta det, Rickard, där innan jag släpper dig. Jajamän. Låter bra det. Först och främst då skulle jag vilja tacka Örebro och Södermanland, Värmland och Västmanland för inbjudan. Som jag kommer kort presentera när jag presenterar mig själv, så kommer jag ganska nyligen också från arbete på ett distriktsförbund i Uppland. Så att jag har bara för något år sedan också varit arrangör av de här lunchseminarier och liknande. Och jag vet att det är uppskattat och jag hoppas jag ska kunna bidra till någonting som inspirerar under kommande säsong. Som sagt, Rickard sa här, så hoppas jag att det ska funka det här digitala. Skulle det vara så att det inte gör det, så får ni gärna hojta till och Johan bevakar chatten. Kort om mig då, som inte föreläsningen ska handla om, utan bara lite kort bakgrund så ni vet var ni kan placera mig någonstans. Jag heter Martin Möller och har uppdraget som förbundskapten för Sveriges U23 dam. Kommer från Falkenberg från början, men har större delen av mitt liv tillbringat i Stockholm, Sigtuna och Uppland. Numera boende i Edsbyn, men också lite anknytning kvar till Sigtuna och kontoret i Solna då. 46 år, ska hinna med mellan våra samlingar och aktivitet under året att gifta mig, så att jag har blivande fru, två unga vuxna barn som bor i Sigtuna och ett bonusbarn här uppe i Edsbyn. Utbildning har UEFA och Elite Youth utbildning som har också licensfortbildats på vägen, och sen en hel del andra fortbildningar och arbete på vägen genom de här åren som jag har haft förmånen att jobba med fotboll. Startade en gång i tiden på en internationell skola och jobbade med fotboll på ett så kallat varsity team. Gick vidare till att vara en athletic director på samma skola. Och sen så blev det en del tipselittränare U19 U21 i Sirius under några år. Och kopplat till det också NIU, både på Arlanda gymnasiet och Celsiusskolan. Haft en period som sportchef i en stor ungdomsförening, en breddförening i Sigtuna. Och jobbar som tränutbildare, spelutbildare på Upplands fotbollsförbund och sen en kort period, en samling som tränare för Sveriges U23 dag. Så där någonstans är min bakgrund, och som sagt, det ska inte handla om mig, utan jag ska ha ett litet innehåll där jag försöker ändå att någonstans förklara, berätta vad U23 är för någonting och vilka syften vi har med U23. Syftet med U23, samverkan, hur vi jobbar tillsammans F19, U23 och A-landslaget. Vi ska prata lite om ledarteamet och arbetssätt i teamet. Så arbetssätt, som var rubriken på det här lunchseminariet, var ju också kanske kopplat till det vi gör på plan, men för att kunna berätta och prata lite grann om det så behöver vi också beskriva det som sker utanför plan, tycker jag är viktigt. Lite grann om spelidén då, som vi har. Som i många fall så är det väl så kanske att när man pratar om sin spelidé, så går man kanske inte för djupt på hur exakt man jobbar i alla delar. Då skulle vi få hålla på mer än en timme och en kvart här. Men jag försöker ändå titta lite grann på hur vi ser på framförallt vårt arbetssätt. Kommer beskriva lite hur det ser ut för oss när vi matchar U23. Hur vi tränar och även lite grann saker kring träningen. Våra hjälpmedel som vi har och hur vi ser ut i bemanning och så. Och frågor som Johan snappar upp. De vill vi ha gärna under tiden. Funkar hur bra som helst. Men jag lämnar också lite utrymme på slutet för frågor om det önskemålet finns.
Så ser den här fullspäckade en timman ut. Sen så, som sagt, försöker jag att lämna utrymme för frågor efter det. Om vi börjar då med syftena med U23, så kan man ju undra, varför har vi ett U23-landslag? Det är ju inget tävlingslandslag. Det är, man brukar kalla det lite okända landslaget. Men det finns ett ganska tydligt syfte, och syftena blir tydligare och tydligare här, och jag kommer förklara varför på vägen. Det här är en av de första anledningarna, som minskar avståndet mellan F19 och A-landslaget. Då går ur ett F19-landslag, och sen tar det längre och längre tid idag att etablera sig till ett A-landslag. Vi ser på spelarna i A-landslaget att de biter sig kvar, och karriärerna blir längre och längre, och det gör också att avståndet mellan F19 och A-landslaget växer. Även om du har kompetens, så är det fler bra spelare, och framförallt så är det spelare som spelar längre. Så att U23, där fyller U23 ett syfte. En annan sak då är att få spela hela regelbundna landskampen mot kvalificerat motstånd. Och för att få lite bild av vad kvalificerat motstånd är, så under förra året så spelade U23 de här landskamperna. Det finns även en match tidigt mot Kristianstad, då vi inte kunde spela några internationella matcher på grund av covid-19. Då spelade vi en match mot Kristianstad, men de officiella landskamperna var så här under förra året. Så de nationerna vi mötte under förra året, och Frankrike, som kanske räknas som ett av världens starkaste U23-landslag, där vi fick oavgjort, sen vinst mot Finland, Nederländerna 0-3 på bortaplan, och sen Belgien, Norge, Italien. Under nästa år, under det här året, så möter vi Frankrike igen, Portugal, USA, Indiens A-landslag, England, och där tillkommer också en match mellan Indiens A-landslag och England. Vi jobbar på en motståndare där. Och sen Belgien, Norge, Italien, Nederländerna och Spanien. Det som de här stjärnorna står för, det finns en organisation som också jobbar ganska hårt för att utveckla U23. Och den organisationen driver Nederländerna framförallt tillsammans med oss i Sverige. Det är Marika Domanski-Lyfors och Yvonne Ekroth som jobbar hårt tillsammans med Nederländernas organisation att skapa någonting, forma någonting som kanske i framtiden skulle kunna bli någon form av tävling. Vi har kommit en bra bit på vägen, det vill säga att vi är 7 nationer nu. Vi har ett antal nationer som vill in i det här samarbetet. Och vi spelar då borta hemma, hemma borta på de internationella datumen, som samma som vårt A-landslag eller A-landslagen gör. Och det är ju en del i förberedelserna då för det som syftet var, alltså minska avstånd mellan F19 och A, och få spela regelbundna matcher eller landskamp mot kvalificerat motstånd. Det är en förberedelse och plattform för A-landslaget. Och en del, precis det jag nämnde, är ju att tidigare har U23-landslaget och ibland har det att U21-landslaget, de har åkt till ett ställe, Marbella till exempel, och så har man spelat 2 eller 3 landskamper där, och man har tränat mellan matcherna på samma ställe. En del i det här nya konceptet, eller det som vi jobbar för, det är att få in resor, som exempelvis vår nästa samling då. Och vi möter Frankrike på bortaplan den 8 och sen 8 april, och sen så åker vi vidare till Portugal, till Faro, och möter Portugal den 12 april. Och en del i det här resandet, det är ju också att skapa en vana i hur spelar vi en 90 minuters match, reser, tränar och förbereder oss för nästa match. Att skapa rutiner kring det, för det är en av de här sakerna man har identifierat stor skillnad när man har kommit från flicklandslag till A-landslag. Många av matcherna spelas det är dubbellandskamper mot samma land. Det är kanske turneringar där det är 3 lag som är på samma ställe. Men de här resorna emellan har en större betydelse än vad man tror.
Och ge erfarenhet åt det, för spelare att i slutändan vinna titlar med A-landslaget. Och vi ska komma lite grann och titta på individuella spelare här. Nästa steg som jag nämnde är att ett EM för U23. Det finns även en tanke, kanske ska det vara U21 precis som på här. Men i dagsläget så är det en U23 som benämning som finns. Och som jag nämnde då, arbete pågår här och någon slags finns en förhoppning att till nästa år kanske kunna på något sätt räkna en tabell som ett inofficiellt kval och så vidare. Och det här är ingenting som görs bakom ryggen på UEFA, utan det här är någonting som är uppe i UEFA Women's Committee som Yvonne är med, där man då pratar om det här och att det här arbetet pågår. Så är syftena med, det finns ju många fler syften kanske som skulle kunna räknas upp, men för att inte vara för djup här så stannar vi vid de syftena. Hur ser det ut då med, det jag har pratat lite grann om, den här samverkan med F19 och U23 och A. Det finns ju så hela tiden en slags tanke i att inte fastna någonstans, att ha en dialog kring spelare. Vi har ju haft en del spelare som till exempel har varit med på träningsturnéer på Malta eller när man har haft lite större trupper i A-landslaget som Hanna Lundqvist bland annat, där man sen då har så att säga pendlat tillbaka till U23. Och det finns ju någon tanke med att testa spelare i A och kanske uppmärksamma då de här spelarna på vilken nivå som det är i A, och man får känna på den miljön. Men det finns också en tanke med U20, tror jag, att vi ska skapa en miljö som ligger så likt A som möjligt. Och sen just att de här spelarna då som kanske blir några enskilda fall och ibland så några fler och några färre. Så sker det en samverkan och Caroline Sjöblom är förbundskapten här för F19. Nu kommer även Anders Bengtsson in, det är ju officiellt nu som ni ska få lyssna på här sen. Under våren också. Som kommer in som förbundskapten på F17 till F19. Men i dagsläget så är det då Karo. Och i samverkan mellan F19 och U23 så tittar vi på de här sakerna tillsammans. Det är bedömning, scouting och spelare. När, var och hur för spelaren och Sveriges bästa. Det där kan ju variera lite grann utifrån att F19 är ett tävlingslandslag och U23 är inte det. Så vid vissa tillfällen så att man hamnar i rätt miljö för vad som är spelarens men också Sveriges bästa. Kommunikation före truppsläpp. Så att vi alltid har en kontakt och här sker det hela vägen egentligen för vi tar ut en trupp. Vi tittar och utvärderar spelare efter våra samlingar, efter våra matcher för att hela tiden ha en dialog med spelare och tränare i klubbarna för var den här spelaren kanske utvecklas mest eller vad vi har sett för någonting så. Vi pratar mycket kring vår spelidé. Så att det inte ska bli en överraskning när vi går från F19 till U23 till A. Och vi har kontinuerliga samtal om fotboll. Och ni som kanske en del fall jobbar med fotboll, en del som jobbar har det som en bisyssla eller som ett helt fritidsintresse och vi som sitter där, så är det ju någonting som pågår i alla sammanhang. Att man har kontinuerliga samtal om fotboll. Och det är svårt att definiera vad det är för någonting, men vi har hela tiden kontakt. I nästa steg, och det här sker ju också på samma sätt, så bedömer vi att scouta spelare mellan U23 och A. Även här då, var, när och hur för spelarens och Sveriges bästa. Tittar man då på, återigen, och pratar om Hanna Lundqvist. Vad är det bäst för henne att vara i nuläget när hon har varit med A? Hur tar vi hand om henne eller tar emot henne i U23 när hon hamnar där? Hur ser vi till att miljön inte är så stor skillnad på den miljön där, att man känner igen sig? Kommunikation för ett uppsläpp har vi och tillkommer även en gemensam presskonferens där vi presenterar trupperna
tillsammans. Och där är det ju störst intresse givetvis för vårt A-landslag. Men jag känner skillnaden från första presskonferensen till nu att även U23-spelarna är intressantare och att vi får en del frågor kring dem. Så att, men givetvis är fokus här på A-landslaget. Även här sker utvärdering av spelare. Här är också kontinuerlig kontakt kan man säga. Vi har skickat spelare från vår samling till A-landslagets samling. Det sker, det kommer skador på vägen under samlingarna som du kan ske förändringar i A-truppen. Och även efter vår samling så kan det vara så här att det finns vissa spelare i vissa positioner som är intressanta i hur de har hanterat en, ja, som sagt, en viss position eller vårt arbetssätt och så vidare som, där vi pratar om det. Vi har en gemensam spelidé och ett arbetssätt på och utanför plan. Därav när jag presenterar och pratar om vår spelidé sen så finns det ju en begränsning i hur djupt och omfattande jag kan presentera den. För den är som sagt en gemensam spelidé. Hade det varit jag som har suttit på den själv så kanske jag har varit lite djupare i det som jag presenterar. Men som sagt, det här är respekt för vår helhet. Och sen samma sak här. Kontinuerlig kontakt, samtal om fotboll. Och den här dialogen sker då fram och tillbaka. Och vi har före ett uppsläpp ett ibland fysiskt möte, ibland digitalt möte med Karro, Magnus och jag framförallt där vi pratar om spelare. Lite kort då bara, Algarve Cup som var senast. Om vi nu tittar på spelare som har varit U23 och som finns i vårt A, då tog jag fram lite statistik från 10 år här tillbaka, 2012 till 2022. Av de spelarna som var i Algarve nu så hoppas jag att det bockas i hos er också. Så är det alltså 3 spelare som inte har spelat några eller flertalet matcher i vårt U23. Så många av de här spelarna, och det här U23 har ju funnits sporadiskt. Ibland har det bara varit en eller två landskamper under ett år och ibland har det varit fler. Men som sagt nu de senaste 2 åren kan man väl säga har varit lite mer kontinuerligt och vi spelar under alla internationella uppehåll. Så att som ni ser så är det de allra flesta spelarna är i ett U23-landslag innan man då flyttar in i ett A-landslag. Sen är det som sagt ett U23. Man kan väl tolka det här på olika sätt. Ett U23, de allra flesta här är startspelare i Allsvenskan. Eller till och med så att man har nått en internationell nivå. Att man har en karriär utomlands redan i den här åldern. Och kanske är etablerad på det sättet. Och hade de varit A-landslagsspelare utan U23? Ja, kanske. Men man anser här då att förberedelserna för att kunna gå in och prestera ganska snabbt i ett A-landslag är bättre om man har ett U23-landslag. 2 spelare som plockar upp här då som är kopplat då till nutid. Där vi då har Josefin Rybrink och Amanda Nildén som spelade sin sista U23-landskamp mot Italien borta. Där Josefin gjorde sitt första landslagsmål någonsin, fast den har en oändlig massa ungdomslandskamper och U23-landskamper. Så i sista sparken i 93 minuten mot Italien borta så avgjorde matchen 1-0. Jag hade jobbat ganska hårt på fasta för att screena loss henne och till slut så lyckades vi. Så att hon fick den avslutningen på U23-tiden. Och Amanda Nildén åkte från den samlingen till A-landslagets samling. Det blev skador i den truppen så att hon lämnade oss direkt efter matchen mot Italien och flyttade dit. Det är alltså 2 spelare nu som deltog och var med på Algarve. Deras tydliga målsättning som jag träffade om dag 1 är ju EM i sommar, ta en plats i truppen där och VM nästa sommar. Och det vet vi ingenting om än. Men om man tittar på Algarve så utifrån
Amandas perspektiv här då, så spelade hon 90 minuter mot Portugal. Och hon hoppade in och spelade sista 30 i finalen där mot Italien. Josefin spelade 90 minuter i finalen mot Italien i Algarve. Så att deras så målsättning lever fortfarande. Och när jag pratade med dem, jag var med i Algarve här och bevakade lite grann motståndare. Och när man pratar med dem så är det klart att deras trygghet är att gå in och spela en sån match med en liknande arbetssätt som vi har i U23, skapar kanske en större trygghet än att komma från ett klubblag och inte ha spelat landskamp på ett antal år och gå in här och prestera. Så att vi ser ju att det finns ett värde av att de har den erfarenheten med sig. Nu tänkte jag, Johan, innan jag byter ämne lite grann, finns det några frågor i chatten? Inte i chatten än. Vi kanske kan hålla lite grann och se om det är några som har några frågor nu. Hallå förresten, Martin, det var länge sedan vi såg. Hallå Johan, det var länge sedan jag. Säkert en pandemi sedan. Ja, en pandemi sedan. Är det några som har några frågor nu så är ni välkomna. Annars så fortsätter jag och bevakar chatten. Och går och bryter av Martin om det är så att det behövs. Toppen. Jag lämnar lite utrymme. Jag ska försöka andas lite mer. Lämna lite utrymme. För det är bara att avbryta Johan där om det. Absolut. Det fixar vi. Jag har en fråga och fundering. Thomas heter jag. Yes. Hej Thomas. Hej. Jag tänkte strukturen. Är det någon skillnad på pojk- och flicksidan? Eller herr och dam? Du tänkte strukturen U23A och U21A på här sidan? Eller hela vägen? Ja, men det du har beskrivit nu, hur det ser ut på flick- och damsidan. Ser det likadant ut på pojk och herr? Vi kan säga så att jag har ju en sämre insyn på här sidan. Jag har en viss insyn. Där är ju Jens ny förbundskapten på här sidan nu. Det man generellt sett kan säga utifrån, det är att det finns fler spelare som ligger utanför landslagssystemet som kan bli aktuell för A-landslaget än att gå direkt från U21 till A-landslaget. Det är kanske svårare och mindre möjlighet på, eller inte mindre möjlighet, men det är svårare på här sidan. Däremot så klart att det finns en samverkan mellan Jens och Jannes team, så Jens team och Jannes team, där de pratar fotboll och på samma sätt så, men om spelidén, arbetssättet kommer vara likt nu, det kan inte jag svara på. Det har ju inte varit så innan, så kan vi säga, det kan vi se från utsidan så, men det finns inte samma utarbetade struktur, tror jag, som vi har jobbat med, och det är ju lite grann styrs av kanske att det finns fler spelare som sagt som är äldre än U21 som är aktuell för A-landslaget där ute. Det finns en större volym spelare där. Och förhoppningsvis, och det kan ju bli så också på dagen framöver. Vi ser ju att det blir fler större konkurrens om platserna i A-landslaget också. Var det svar på din fråga? Okej, okay, yes, tack. Aha. Yes. Om inte det är någon annan som vill bryta in, så har jag en kort beskrivning förhoppningsvis här om ledarteamets arbetssätt. För att kunna beskriva hur vi jobbar med vårt arbetssätt, så vill jag också lyfta fram det absolut viktigaste för min del. Det är de jag har runt omkring mig. Så att min grundfilosofi är att omge mig med så kompetent folk som möjligt, med erfarenhet från den verksamheten som jag jobbar i. Så har jag varit i en breddförening, så vill jag gärna ha människor som har erfarenhet av att jobba i en breddförening. Och här är det nu ett skarpt landslag. Och då vill jag gärna ha erfarenhet från både den som miljön som spelar kanske, men även på funktioner runt omkring.
Så jag tänkte beskriva lite grann vilka personer som vi har i ledarteamet. Åsa Lundqvist är ju en fysioterapeut eller sjukgymnast som hon själv kallar sig fortfarande, men fysioterapeut. Andreas Ågren är fystränare och Marcia läkare, Marcia Kedri. Och det här är då ett med fysteam som jag är med. Åsa har ju extremt stor erfarenhet både på plan, med, jag tror att hon har någonstans nästan 90 A-landskamper som spelare. Men sen har hon varit med i många år under flera förbundskaptener som fysioterapeut och fystränare. För att tidigare så delar man på den rollen. Andreas kommer från och har varit i Umeå på damsidan där. Och Marcia har jobbat både på dam och en delvis i här i AIK och även erfarenhet från Dalkurd. I det tekniskt taktiskt ska vi se så det kommer rätt i. Vi kallar det ett tekniskt taktiskt team som vi har. Så är det Sofia Lundgren som är målvaktstränare, som säkert känner igen, som jag har nu under januari, februari lyckats rekrytera in till teamet. Sofia har ju erfarenhet som målvakt både från OS och Champions League och ett antal landskamper. Johanna Almgren är också tränare. Hon har varit i ÖFK, i Östersunds FK när Potter var där, och hon har också en lång spelarerfarenhet. Ja, hon har även tränarerfarenhet från dam i Kungsbacka. Och Anders Wasserman är analytiker som har erfarenhet både från akademi i pojksidan men även från här fotbollen. Så att i det tekniska taktiska teamet har vi försökt hitta en blandning på erfarenhet men också då erfarenhet från den här miljön. Och det är ett antal OS, VM, både som ledare och spelare i det här teamet. Andreas ingår egentligen i bägge teamen för att han är med som fystränare också i det tekniska taktiska teamet. För min del så handlar det lite grann om det här, att röra mig mellan de här, hålla ihop de här teamen, se till att samla all information från de olika delarna för att kunna få en så bra miljö som möjligt både för spelare och för ledare. Jag har med en koordinator som heter Anna Nyström som har ett också VM bakom sig, men som domare. Men hon är vår koordinator som löser allt på plats och reser med oss. Och allt från material till att ha kontakt med arrangör och så vidare. Fixar planer som är bra klippta och rätt storlek och så vidare. Och så vidare. Vid vissa tillfällen också med Malin som jobbar på som fotbollspsykologisk rådgivare. Framförallt på hemmaplan nu. Som jobbar med teamet, med ledarteamet. Och vi har fördelat hennes den resursen på flera landslag. Så hon åker med någon gång då och då. Yvonne är vår chef. Och Nina är koordinator på hemmaplan. Så det här är gänget som jobbar kring landslaget. Och när vi är på plats så är det de här som åker med landslaget. Så att det finns ett antal personer kring det här. Och min målsättning har varit att få in så olika personer som möjligt från den jag är. Och att de kanske inte är en spegelbild av varandra också. För min del så har det många gånger varit viktigt när jag sätter ihop arbetslag eller ledargrupp. Det är att man inte rekryterar polare eller kompisar som är skönt att hänga med bara, utan det kan vara dem också, men det behöver vara kompetent folk som man kan lära känna på platsen. Och det blir en uppgift för mig då, att se till att vi trivs tillsammans så att vi få en balans mellan arbete, vilket är väldigt mycket framförallt på samlingarna. Och alltså den
ledigheten, korta ledighet man får på de här samlingarna också. När det funkar att ringa hem till familjen och prata med barnen. Eller ibland vid några tillfällen också kunna ta med barnen för att det ska funka rent socialt. Så det är viktigt för mig och i min ledarskapsfilosofi att se till att ha kompetent personal som trivs. Och också då skapa möjligheter att kunna vara med i de här sammanhangen. Sen finns det beskrivningar och det har varit viktigt för mig att också tydliggöra vilka som är ansvarsområden. Så jag ska inte gå in på de här ansvarsområdena, men det är samma sak här. Det är viktigt för mig att man vet om vad är det som förväntas av mig. Sen kan vi säga så här att många av de här sakerna delar vi på. Vi jobbar tillsammans. När det ska bäras väskor så bär spelarna och vi bär. Alltså men det finns någon som har ansvar för det mesta för att man inte ska åka med och känna att jag vet inte riktigt vad jag ska göra för någonting. Så att det finns, jag tänker inte rabbla upp alla de här delarna. Men under match, ni som leder matcher, så vet man att det kan vara ibland så att blir stressiga situationer. Det är byten som ska göras, det är någon skada som kommer. Det är så här, så att man har en rutin i vem som gör vad under match. Att inte alla kommer in och pratar mun på varandra under halvtidsvilan och så vidare. Så det här har varit viktigt för mig. Och med delaktighet av de andra att styra vem gör vad. Vad känner man sig mest trygg med och se till att vi landar i någonting som passar teamet och som passar individen. Som jag hoppas att ni förstår, det låter på mig, så jag är väldigt nöjd med sammansättningen och hoppas också, eller jag vet om att det här kommer gagna spelarna i längden. Där någonstans så tänker jag att lämna upp det igen, Johan, om det skulle ha kommit in någon fråga eller för någon annan fritt att hoppa in kring ledarteamet. Vi kan ju göra en liten kort paus och se om det kommer en rent allmän fråga. Men inget i chatten i alla fall än så länge. Nej, jag tror vi kan rulla vidare, Martin. Ja, vi rullar vidare. Härligt. Nu ska vi landa in i någonting som jag hoppas ska vara hyfsat tydligt. Men som jag nämnde innan, så är det här, de här bilderna som jag visar nu också. Och jag har valt, vi har valt också att kanske inte, av två anledningar, inte ha levande rullande klipp. Ett, för att de såna här presentationer som jag har haft innan, så är det svårt att få det funka tekniskt. Det blir hackigt och det blir otydligt på det sättet. Så att om det kommer finnas någon möjlighet i framtiden att kunna köra någonting sånt här live, så kanske det finns en större möjlighet att kunna rulla in lite klipp och prata kring dem. Det jag tänker prata om utifrån vår spel, det är lite hur vi tänker i allmänhet om den och vad vi pratar om. I U23 så har vi några saker som är viktigt för spelarna som kommer dit att få med sig. Och det här, de tre första sakerna som står här, och det kan ju betyda precis vad som helst. Och det kan till och med landa i facket att det är floskler. För oss är det viktigt att inte stå och rabbla massa floskler och inte ha massa ord som inte betyder någonting. Utan när vi är på plats och pratar om flexibilitet, då behöver de veta att det är allt ifrån att bussen kan gå lite tidigare, lite senare, till att jag kanske behöver justera min position på plan och vara flexibel i speluppbyggnaden. Så att vi jobbar med flexibilitet och en tanke kring att vi behöver anpassa oss ibland efter saker som sker utanför vår liksom kontroll. Och det kan väl säga med erfarenhet nu, så är det en del saker som jag tror medvetet också från andra nationer händer. Bussar kommer inte, träningsanläggningar är låsta när vi kommer dit och så vidare och så vidare. Vi är kanske den bästa världen i världen på att ha fri tillgång
och bra tillgång på allt från omklädningsrum till hotell och så, medan vi stöter på saker i andra länder där alla så att säga, alla saker som går att påverka matchens resultat kommer ske. Och det är någonting som vi också tagit med oss, och så är det för A också. Allting är inte tillrättalagt på det sättet som man tror att det ska vara. Så flexibiliteten är någonting som finns som ett ord här, men det är också någonting som vi verkligen beskriver vad det är för någonting. Samma med beslutsamhet, samma med modet. Och de här orden kommer med ut på plan. De kommer med ut när vi står i en teorisituation, men de kommer också med ut på plan. Det vill säga att vi pratar om de här sakerna. Mer kopplat till spelet, så att vi tränar maxfart. Vi pratar mycket om maxfart. Aktion på aktion. Och vinna dueller, och det är någon slags sammanfattning på att vi vill jobba med hög intensitet, och det är någonting som ska känneteckna oss i match och i träning. Sen handlar det alltid om för oss som planerar träningarna och som jobbar med spelarnas helhet att den intensiteten får inte påverka heller hur match ready man är på matchdagen, alltså att vi tränar i för långa perioder eller vi, utan den belastningen som spelarna får här är viktigt att den blir lagom, inte för låg, inte för hög, men när vi kör så kör vi. Så hög intensitet är någonting som är viktigt för oss. Det här är, tror jag att de allra flesta av er känner igen. Den återkommer även hos oss, och den är kanske lite mer att sortera saker i vår analys, i vår förberedelse för match eller vår analys efter match. Att sortera in saker i olika skeden. Men den här bilden är också liksom med från vårt första landslag till vårt A-landslag. Där man pratar ut från de här begreppen. Så att ni som har gått alla tränarutbildningar så här, känner igen den hela vägen. Däremot så går vi inte ut och säger att idag ska vi träna speluppbyggnad, utan vi tränar, och det kommer jag lite längre fram till sen, men vi tränar med komplexitet så att det är så att det blir helheter så mycket som möjligt. Vi har oftast 2,5 träning på oss att sätta det vi ska göra till matchen. Men den här bilden vill vi liksom ha med, och de känner, som alla flesta känner till den. Framförallt i U23. Så att om du visar den här för ett A-landslag, så de äldre spelarna i ett A-landslag har aldrig sett den här. De har inte pratat om den här indelningen. Och spelare som varit utomlands i många år, de behöver stöd och hjälp i när den här bilden visas. Det kommer jag till en sammanfattning lite senare också, vad som blir viktigt i slutändan. Spelidén som vi har är ju kopplat till flera olika saker. När vi då hamnar tillbaka i flexibilitet, så kan vi säga så här, utgångspositioner, ja, det förändras. Roller, det förändras. Spelartyper, det väljer vi, och vi har förmånen att välja också spelartyper, kanske på ett annat sätt än vad man har ett klubblag. Vi kan välja spelartyper efter arbetssätt. Där man kanske får jobba lite annorlunda i ett klubblag, som jag också har erfarenhet av, där man får välja kanske arbetssätt efter spelartyper. Men i vårt fall har vi förmånen att kunna jobba med en annorlunda ordning på det här, och det innebär att de här tre sakerna blir mindre och arbetssättet blir det som blir störst i det här fallet för vår del. Och vad är arbetssättet då? Det kan man säga att det är en identitet och minsta gemensamma nämnare som vi har, det är arbetssättet och våra principer i arbetssättet. Oavsett utgångsposition, oavsett vilken roll och vilka spelartyper, så är det några saker, några principer som vi jobbar med. Och det, jag vet om att man kan beskriva det här i principer, jag kan subprinciper och subprinciper och så vidare, men återigen då, tiden blir en faktor för vården. Alltså tiden vi har att kunna lägga på teori, tiden vi har att kunna lägga på plan,
så är det viktigt för oss att jobba med få saker och få saker som är tydliga och få saker som blir rätt. Så i vårt arbetssätt så lägger vi mycket tid på att jobba med några grundläggande principer. Vi har principer i anfallsspel. Oavsett om det är speluppbyggnad, kontring eller komma till avslut och göra mål, så jobbar vi med samma principer. Principer i vårt försvarsspel. Samma sak där, och bara för att nämna någon, så i vårt anfallsspel så vill vi spela bollen framåt. Det är ingen hemlighet. Vet jag nämnts att vi spelar diagonalt och vi vill spela på rätt fot. Sen spelar det ingen roll om vi står och rabblar det här i teorirum att vi ska spela framåt, vi ska spela diagonalt, vi ska spela på rätt fot. Utan det handlar om att beskriva det här eller sätta spelarna i den här situationen så ofta som möjligt på våra få träningar som vi har. Så i allting vi gör så behöver vi jobba med de principerna för anfallsspel. Samma sak i försvarsspel. De flesta tror jag har det med sina principer för försvarsspel, alltså att vinna boll. Och kan vi inte vinna boll så vill vi inte att motståndarna ska kunna spela bollen framåt, exempelvis. Det är två, sen har vi flera andra principer också som vi jobbar med på vägen. Men bara för att nämna några och inte bli för djupgående. Så att för oss på plats så blir det viktigt att ha få principer, men framförallt att spelarna får uppleva, känna och jobba med det här på vår träning. Principer i omställning, övergångar tränar vi mycket på. Så jag nämnde innan så här att vi delar inte in vår träning i att det här skedet tränar vi nu, det här skedet tränar vi nu med det här motsatt skedet, utan i vår träning så jobbar vi mycket mot principer, och då kommer vi hamna i att alla skedena blir mer eller mindre involverade i spelet. I förberedelsedelen, i den tekniska, taktiska passningsövningen eller vad det nu är, så är principerna någonting som vi jobbar med på plats. Och sen har vi några grundläggande principer på fast också. Men lite grann matchen med U23 då, alltså matchens kravbild, det gör att våra roller blir mer flytande. Motståndarnas arbetssätt styr lite grann och hur vi bemannar våra utgångspositioner eller vilka ytor vi söker. Men vi viker aldrig av från våra principer, utan det är de som vi behöver jobba vidare med, även om motståndarna förändrar sig. Och det där har vi som det ser vi också när vi spelar internationella matcher, att det sker förändringar inte bara en gång under en halvlek, utan det sker förändringar flera gånger under en halvlek i motståndarnas utgångspositioner. Det sker kanske ibland strukturerat utifrån en taktisk disposition av en tränare, och ibland så sker det utifrån att spelarna själva är större initiativtagare än vad vi är vana vid kanske. Alltså att spelarna själva i frustration ibland söker sig till ytor som vi inte riktigt är förberedda för. Men det händer saker under matcherna som vi behöver hela tiden vara vaksamma på. De har ju en skicklighet och är flexibla under match. Vi behöver vara skickliga att under matchen också följa det här. Vi har ju förmånen att ha en analytiker som är live, som både filmar och taggar matchen så att vi kan få klipp både i halvlek. Vi kan också få klipp nedskickade under, och första kvarten brukar vara en sån intensiv period där alla är väldigt liksom påkopplade, och ja, är det som vi har tänkt att de ska göra, eller finns det en stor skillnad i det? Eller sker det, när det sker förändringar under tiden, under spelet. Någon som också är viktigt att ha med sig, det är det här att att växla skede snabbt, och att man då snabbt tar sin nya roll i det nya skedet. Det sker sällan samtidigt. Bara för att beskriva det här, så kan en ytterback vara aktiv och vinna boll samtidigt som en forward då växla skede. Och om vår ytterback vinner boll, är på väg in, kommer till avslut och gör mål,
det i det skedet, alltså hota med en djupledslöpning. Och en mittback kan gå upp och markera en spelare hos motståndarna, för om det är så att man i den här återövringen inte kan vinna boll, så är man i ett annat skede. Så att vi skedena skiftar inte för alla spelarna samtidigt, utan här gäller det, man kan säga så här, def är off, off är def. Men vad betyder det? Ja, det beskriver på det här sättet, och det här jobbar vi extremt mycket med spelarna. Framförallt backning i spelarna, så är det viktigt att ja, men någon behöver överge anfallsspelet först. Och sen vem är det som överger det först, och vem kommer därefter och vem kommer därefter? Så är vi i ett skede där vi är på väg att slå ett inlägg, så kanske vår mittback hamnar i en situation där de behöver spela markeringsspel. Lite avståndsmarkering eller närmarkering, eller vad det är som vi har identifierat hos den här spelaren. I Portugal har man extremt snabba forwards. Hur hanterar vi det om vårt inlägg hamnar i händerna på målvakten? Behöver vi vara beredda på att skifta skede? Samma sak, vi har principer fasta. Vi lägger tid på det, och vi vill vara bäst på det här. Det här är en otrolig möjlighet idag. Alltså inkast. Det kan låta märkligt, men man lägger en del tid på inkast. Ett inkast som hanteras på rätt sätt kan bli en offensiv, en stor offensiv fördel. Medan ett inkast som hanteras på fel sätt kan bli tvärtom. Så kan bli en farlighet bakåt. Samma med hörna, samma med frisparkar. Att vi behöver hantera även där defoff. Men framförallt, hanterar man på rätt sätt så kan det få stor betydelse. Och vi märker det i internationella matcher att det är någonting som läggs mer och mer tid på. Vi försöker, eftersom det är svårt att isolera sådana här moment, så inkast försöker vi jobba med våra principer i vårt spel. Så spelar vi på träning, så startar vi många gånger med inkast eller frisparkar för att jobba med våra principer i spelet också. Lite grann för att köpa sig tid, men också för att det ska bli en naturlig del i spelet. Innan jag pratar lite grann om träningen, så släpper jag för några frågor där också, om det är någon som har. Då kör jag vidare. Ja, jag nämnde lite grann innan. Träningen är alltid kopplad till nästa match. Det kan vara lite annorlunda ett klubblag, beroende på lite vilken nivå vi är på. Men här är träningen alltid kopplad till nästa match. Även den träningen som vi kallar det top-up, eller den träningen som sker efter för de spelarna som inte har startat, så försöker vi få in hur ser det ut nästa match. Framförallt så är det efter, mellan match 1 och match 2. Ibland någon gång så får vi möjlighet att träna efter match 2, och då handlar det mest om att skicka hem spelarna i den absolut bästa fysiska form de kan komma i till sitt klubblag. Men mellan match 1 och match 2 så övergår vi och kopplar träningen till nästa match. Alla våra principer finns alltid med, varje träning och varje del av träningen. Även förberedelsedelar och målvakt. Om vi har en idé om att vi vill spela igenom, exempelvis möter Italien, att vi vill gärna spela igenom deras lagdelar eller förbi deras mittfält, så i vår förberedelsedel som Andreas håller i, så ligger det delar i det att löpa förbi, att placera sig bakom, att ta saker förbi och så vidare. Även om det kan uppfattas som en lek i inledningen på träningen, så när Andreas som är fystränare då håller i det här, så vet han om att vi kommer jobba med att spela igenom, spela förbi. Och då känner vi också att det är viktigt att det finns med i den första delen av träningen. När målvakt, samma på målvaktsdelarna, att det vi kommer jobba med, om det handlar om starter i spelet eller om det handlar om någon del där vi vet om att om de jobbar med tidiga inlägg och så vidare, då försöker vi få in det tidigt i målvaktsdelarna och de förberedande delarna också. Så att ingen del av träningen bara jobbas av och lämnas åt slumpen, utan det är viktigt att det är med hela vägen.
Belastningen balanserar när vi tränar maxfart som jag nämnde innan. Vi har alltid aktion efter aktion och duellerar på träning. Så att vi hamnar väldigt sällan i några dumheter på träning. Det vill säga att man går in oschysst. Det är klart att det blir en del smällar på träning också. Men vi vill att man ska göra så att man duellerar på träning, att det är kamp på träning. Det tar vi alltid med oss. Vi ser det. Tränar vi på det sättet så kommer det också avspela sig på matchen. Tekniska delar, men alltid taktiska inslag och principer förekommer på varje träning. Och det är lite det jag nämnde innan. Ska vi jobba med att spela förbi, eller vi ska jobba med att spela utanför dem kanske först och sen in. Då kommer det också ligga med i en teknisk del i träningen där vi då spelar exempelvis på rätt fot. Så att vi och i vilka vinklar som kommer uppstå, då försöker vi få in de delarna med det tekniska, så här, rätt tillslag, rätt hastighet, men också i rätt vinklar. Övergångar i spelträning finns alltid med. Och som sagt, varierar alltid starter i spelträningen. Och sen, tiden är en faktor som jag nämnde innan. Och ungefär som det här nu ska prata för er en timme så vill man prata om allt. Man vill prata djupt, man vill liksom få med så mycket som möjligt. Samma känsla har man när man har och planerar en träning. Alltså vi vill ha med så mycket som möjligt vi gör. Men vi behöver prioritera saker och då gör vi alltid prioriteringar till alltså vilken effekt får vi ut för nästa match. Och man kan väl koppla det egentligen till allting vi gör. Ska vi prata med den här spelaren före den här matchen? Då är det alltid så här, vilken effekt får vi ut av det? Om vi pratar med den här spelaren. Eller så att alla prioriteringar i tid vi gör vi kopplat till vilken effekt vi får ut. Och ibland så prioriterar vi fel. Och så är det och då lär vi oss till nästa gång. Men man lockas ju med i att försöka göra allt. Och sen lite praktiska delar till träningen. Vi har alltid GPS live. Det vill säga att vi kan följa en spelare. Ibland så är det så att spelare ligger lite på gränsen och att vi behöver plocka av spelare lite tidigare från en träning. Får aldrig tappa heller den här delen att prata med spelarna. För att det är inte alltid GPSen och det som spelarna upplever är samma. Men någonstans att vi ändå kan hålla lite koll på. Vissa spelare kör lite hårdare än andra och känner inte efter på samma sätt. Och då kan GPSen vara ett hjälpmedel där. Men att man har en lagom belastning. Och också utifrån en skade. Alltså, tidiga skadebild eller vad det nu kan vara så kan man jobba med det. Och sen har vi träningsrapport efter varje träning där vi tittar på sprintmeter och total belastning, start och stopp och så vidare. Och då kan det ibland vara så att vi känner oj, nu var den här ytan lite för liten, vi fick inte ut tillräckligt mycket sprintmeter eller tvärtom. Det kanske var lite för stor så vi sprang lite för långt och så vidare. Så där handlar det hela tiden om att ligga med och vara aktiv och dokumentera sig till att göra rätt. Och sen så får vi ofta svar på matchen, hur vi landade. Allt filmas med drönare och eller kamera. Jag bara visar, ni har säkert sett. Men vi har ju en fördel i att kunna både live följa det här på träning. Exempelvis jobbar vi med en del i vårt försvarsspel så kan vi se också efter ett spel, när vi spelar 4x3 minuter, kan vi titta tillbaka på vad som hände där. Är det någon spelare som behöver justera sin position lite grann? Kan vi prata med den spelaren direkt till nästa spel och så vidare. Så fördelen här är att vi har de här hjälpmedlen. Så att den här drönaren ligger nu i höjd med målet, men den kan vi också liksom justera och lägga rakt över en viss del av spelet som vi vill jobba med. Så att här blir ju extra ögon för oss tränare. Man är ju fler tränare på landslaget, men där har man också drönare och filmar med kameror, men här har vi ett hjälpmedel. Vi ser till vänster där så har vi en sån här lift där man också filmar med en vanlig kamera. Den kanske man inte använder lika mycket live som man gör med drönaren. Men här har man möjlighet att följa lite grann.
Och sen så ritar vi på en mall, och det är en vanlig papperslapp, fast jag gör den digitalt. Den träningen planerar vi tillsammans, och sen dokumenterar vi det på ett gemensamt system som vi har som heter Sports One, där alla träningar på landslagen dokumenteras. Nu visar jag bara ett exempel på hur den ser ut. Och den är ju som sagt en personlig som har. Det finns inget ritverktyg än så länge. Det ska tas fram. Men som det här är vad vi använder idag. Alla som är på träningen, alla ledarna har den här, oavsett om man har för roll i ledarteamet, som man vet om vad som ska ske. Ibland så behöver det plockas undan material, och ibland behövs det plockas fram material av de som är runt omkring. Vilka spelare som ska vara var och vilka som ska gå av tidigare och så vidare. Så vidare. Så en rollbeskrivning på träning här också. Och sen är det ritat då med lite egentillverkade pluppar och streck och pilar och sådär. Inga konstigheter egentligen. Lite avslutning. Det står i inbjudan att ni skulle få lite tips och råd. Och här är någonting som tar man med sig eller så tar man inte med sig det. Det är valfritt, men några saker som jag tänker att jag skulle ta upp här. Det första är alltså att fundera på vilket syfte din träning har. Optimera din träning med dina resurser. Som sagt, ett år sedan jobbade jag ganska mycket med distriktslag. Det fanns absolut inte de här resurserna som jag har förmånen att ha nu. Men se till att, oavsett vilken miljö man är, så se till att ingen är arbetslös på träning. Eller finns det en videokamera och slänga upp och ni känner att ni har nytta av den, så använd den. Jag upplever och har upplevt att många gånger på träningar så står det sysslolösa människor. Det är inte kanske att de vill vara sysslolösa, utan att man vet kanske inte riktigt sin roll. Man vet kanske inte riktigt vad man ska göra för någonting. Man kanske inte har full information. Man kanske sladdar in lite sent i träningen och inte vet. Så det behöver inte ligga på den som är ansvarig. Men se till att alla som är på träning är där och vet vad de ska göra och bidra till att optimera er träning. Ge spelarna information för och förtroende att lösa saker själv på plan under matchen. Något av er känner mig och känner, vi har träffats i olika sammanhang och så här, och har ni sett mig leda en match så låter jag inte jättemycket. Jag har en filosofi, det att, och det är egentligen nästa rad, alltså låt din röst vara värdefull. Det är bara att titta tillbaka på matcher ganska nyligen spelade på hög nivå där tränarna i princip sjunger opera på varsin sida om mittlinjen. Spelarna ges inte något utrymme alls att ta beslut. Utan att man, varenda beslut, varenda sak som ska göras sker utifrån att, kanske inte utifrån, men tränaren tror att de sker för att de ropar saker. Så någonstans här, ge spelarna tillräcklig information för att lösa det de ska lösa. Låt dem lösa det själva under planen i matchen. Det jag menar med att låta din röst vara värdefull, det är det att när det väl behövs justeras någonting, när vi väl behöver få ut information om att Belgien spelar inte med en sexa, de spelar med två sexor, då kommer spelarna att lyssna. När jag skriker de få sakerna för den informationen som spelarna behöver, då kommer de att lyssna. Men om du skriker konstant 2 gånger 45 minuter, så är det svårt att få kontakt med spelarna när du väl behöver göra justeringen. Och din möjlighet att vara objektiv ökar också när du inte står och skriker hela tiden. Min upplevelse, min filosofi, men jag tror att många gånger skriker man mest för sin egen skull. Använd språk och sätt förklara som jag spelarna förstår och vad du förväntar av dem. Alltså spelarna ska inte vara tränare nu. Förhoppningsvis så inspirerar ni många, ni som är tränare, till att bli tränare sen. Då kommer de lära sig tränarspråket. Men jag upplever så många gånger att man pratar utifrån våra termer. Pratar utifrån principer, subprinciper, subsubprinciper. Och vi pratar om
indelningar och planer från 16 till passningsprinciper, och det är utgångsyta och spelyta och så vidare. Använd en sak som är tydlig. För någon spelare, och framförallt i min situation, så kommer det spelare från olika miljöer i Sverige och utanför Sverige. Vi har inget direkt gemensamt språk som alla förstår eller som alla kommer från i sin vardag. Däremot så är det viktigt att om en spelare behöver få förklarat att vi behöver göra passningsprioriteringar och spela 6-1 oftare. Om de behöver veta det och få den, att du kan det, det är en sak. Men att spelarna behöver kunna ditt språk, det förväntade inte det. Utan se till att då flytta på den här spelaren på plan, jobba med dem på plan. När spelarna vill bli tränare så kommer de lära sig det språket också. Så använd ett enkelt sätt att förklara så att de förstår vad du vill. Att träna individuellt. Ja, absolut. Det går till en viss del. Men samma sak här då. Har man möjlighet att träna komplext och faktiskt i det kaos som en fotbollsmatch är. Och det är oavsett ålder, oavsett nivå. Så är det på något sätt ett kaos som vi har försökt rama in i olika skeden. Det blir kaos. Är träningen kaos så kanske det är en bra träning. För att, och nu menar jag inte att det inte är någon som att de inte vet vad de ska göra. Utan att spelet kanske inte blir exakt som man har tänkt sig. För att någon spelare gör någonting som man inte har räknat med. Men det blir ett kaos. Och det är svårt att rama in det hur tydlig man än är. Så det är bra att träna komplext och träna kaos. Och då är motståndare en viktig sak. Träna individuellt till viss del. Men som sagt, jag gillar att träna det komplext. Och så mycket som möjligt med motståndare och riktning. Njut, ha roligt och var dig själv. Det är en sak som har mognat fram. Att när man har den möjligheten att jobba med fotboll oavsett nivå. Jag tycker det är lika roligt att gå ner och titta på en 5-5 match i Edsbyn som att se en landskamp. För det finns saker att ta med. Fotboll är kul och ta vara på de möjligheter man får. Så njut och roligt att vara det själv. Och precis som alla andra föreläsningar som jag sett så måste man ha något citat. Och det är kopplat, och det är inte kopplat till mig utan det är till den här herren. Och det är kopplat till det som jag pratade om innan. Alltså, det spelar ingen roll hur skicklig du är om spelarna inte förstår vad du vill ha ut. Om du använder ett språk som går långt ovanför huvudet på dem så spelar det ingen roll. Då, och det är väl egentligen man kan backa tillbaka till Kierkegaard för er som är så pass ålderstigna som jag är, att möta spelarna när de är och få dem att förstå därifrån. Där någonstans, en timma. Så ytterligare, om det finns frågor. Helt tyst. Är du kvar, inget Johan? I chatten heller. Inget i chatten heller. Inget i chatten heller. Men du är kvar och hör mig. Ja då. Jag lyssnar med stort intresse och behag. Då har jag ingenting mer. Jag fick ett önskemål om en timma och en kvart. Och gärna med utrymme för frågor på slutet. Så är det ingen som har några frågor direkt nu. Så är det ganska lätt att få kontakt med mig om det är någon som är nyfiken på något. Det är martin.muller@svenskfotboll.se. Så det är bara mejla om det är någonting ni undrar över. Jag vet också sen att det kommer, och jag har ju varit lite kontakt med Ramin och jag har varit lite kontakt med Anders som kommer sen, så att vi inte ska kliva in för mycket på varandras områden. Och jag vet att Anders ska prata om träna som du spelar, lite grann det som jag har varit inne på här, så att ni får en del av honom där också. Vi tänker inte helt olikt så.
Då tackar jag så mycket för mig. Stort tack.